landslag finns med. Och det här är den svenska startelvan i den svenska premiären som har med Sandberg, Nelhage och Reedy och Wik på Sveriges lagkapten här från Rosengård, Atina Persson Lundgren. Och det tyska laget. Ja, vi ska väl se. Landeberger brukar vara en typ högerspringare. Och Buschel är lite mer offensiv på vänsterkanten. Annars är det en Kockman, nummer 9. Och vi har haft en match tidigare. Det är värdlandet. Ja, lite för tydlig den tröjdragningen. Tyvärr då för svensk del. Buschel tar hand om den där. Så blir det också. Söker det bort delen och det blir ganska farligt i slut när den smiter förbi i sakta mak. Det såg ut som att den skulle dra iväg en bit utanför den där vänstra stolpen. Grinchenko. Låras undan från svensk spelare så kommer distansskott som backmark. Idrissu backsprung får inte iväg den där bollen heller. Och det där blir farligt. Och det är bra att Idrissu Backmark är med här. Lite oannonserat skott var ju känslan från början här. Från Landenberger. Julia Landenberger också hon, precis som jag nämnde tidigare med EM-premiären Sverige-Tyskland. Ja, ta tag i den där. Snälla, snälla. Undan med bollen nu. Så ja. Där kom. I den 21 matchminuten. Såg vi folk och Wangerheim också, skadade spelare, står och stötar på läktaren. Se upp nu igen här, bollen hamnar. Och Tremblö som skjuter i stolpen. Oj, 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 oj. Ja, riktigt nära 1-1 när bollen lite till skänk står tyskorna. Sara Mattner Tremblö. Ja, väldigt mycket till skänks. Den är en farlig boll att slå. Winberg kan sätta dit 2-0. Matilda Winberg, åh, det väntar länge. Sätt den nu då, så ja. Och det är 2-0 till Sverige. Matilda Winberg, helt fri i mitten. Och vi hann bli lite oroliga när hon tar en fin till. Och i den 37:e minuten så har Sverige 2-0 mot Tyskland. Ja, det är en härlig glädje i det här gänget. Och det är inte sämre nu. Evelina Dolia, vilken underbar boll fram. Som jag tycker har varit bäst på plan i Sverige den första halvleken. Med en magnifik passning. Och det är fortfarande lite olika bud om vem som gjorde och fått det där första målet. Var Winberg på först i den här halvleken? Det här är en underbar bild. När Buschel är... Ja, de har stått still. Vad ska hon ta vägen? Med ryggen mot Buschel också. Två stopptidsminuter har vi nära. Tysk spelare kommer fram. Hoffman vid bort till stolpen. Och det är så nära. Det är inte över än. Jo, nu är det över. Duljan undan. Ja, där är Winberg. Så Sverige leder 2-0. Nu ska ni få möta några av de svenska EM-stjärnorna i... Så att... Lite kuriosa i sammanhanget. Det är bra, det är riktigt bra hörna. Och det är just Deutsch som är framme. Som hamnar väldigt fri där inne. Bakom två svenskor. Ja, det är bra drag på Kett där ute. Och bollen kommer in också, den går utanför stolproten sen. Ta den där bollen från Alisa Grinchenko. Och det är så nära en reducering i den andra halvlekens upptakt från Tyskland här. Ketty är så bra, vi vinner. Sofia Reedy. Orkar få fram den där dojan? Nej, hon blåser straff här. Ja, det är Tyskland på straff när Reedy går in i den duellen. Jag trodde jag
drar till med ett nej. Jag trodde de skulle vara först på den där bollen nämligen. Men de fäller ju också Kett och då är det straffspark för Tyskland. Ja, hon tar ju faktiskt inte bollen. Serina Idrissurback, Mark, tar den där nu då. Ja, det gör hon också! Ja, det gör hon också. Som är Elma Juntilan Elhage. Här är straffräddningen igen. Ja, den går inte så långt ut som jag trodde. Men straffräddningen, straffräddning. Fyra svenskor mot två tyskor. Wimberg sticker mot första stolpen. Ska göra hattrick? Nej, då ska hon inte. Inte den här gången i alla fall. För nu är Winkler där och räddar. Det är passning den gången. Här är läget för Matilda Wimberg. Passningen från... Och så kommer det skott och det är rakt i famnen. Inga bekymmer alls för den svenska muren. Det blir Frölich på kraft, trodde jag. En misslyckad frispark från tyskorna. Med kvarten kvar upp på 90 minuter. Sverige leder 2-0 i EM-premiären. Håll undan nu. Kommer med bra attack återigen då. Mattner vid den där stolpen, ja. Ja, hon är lite ovän med den högra från den första när bollen tog stolpe och så ut. Hennes högra alltså. Och nu igen lite mer i gaven den här gången. Fanns en liten lucka, det såg hon. Sara Mattner, Tremblå. Skylten från fjärde domaren. Luce Sulcova från just Tjeckien. Står med den där skylten. Kett tar hörnan för Tyskland. Och där kommer skott från jättebra läge också från Deutsch. Då är matchen över. Det blev inte så mycket extra tid på den här matchen. I solskenet och värmen i Tjeckien. När alltså Sverige vinner mot Tyskland i premiären. Oerhört glädjande och en stark insats. Och Matilda Wimberg här var det som gjorde båda målen. I den andra halvleken också. Och det är klart att alla svenskor där på läktaren, alla svenskar är ju oerhört nöjda när det går vidare till den andra omgången. Sverige får en smakstart här. I den första halvleken kommer båda. Förhoppningsvis hinner vi med lite highlights här också innan vi lämnar och tackar härifrån.